Svindel är det många som känner när det kommer till att spara i fonder och aktier. Bilden av indexfonder som det enda säkra har blivit så stark att många väljer bort andra sparformer. Det tycker jag är lite synd, för så farligt är det inte. Tre snabba om hur du kommer igång med en aktieportfölj. För det första så är det alltid bra att börja med att lägga in lite indexfonder och investmentbolag i botten för att få rätt riskspridning. Köper du sen en 10-15 aktier över tiden så har du en bra riskspridning och klarar alldeles utmärkt och kommer prestera som indexfonden ungefär. För det andra, när du sprider riskerna, tänk på att du inte ska dubblera risker, utan bra riskspridning det är att köpa olika saker, olika regioner, olika branscher och gärna olika storlek. För det tredje, det bästa sättet att minska riskerna och få till en bra flöde det är att månadsspara eller veckospara. Det går ju alldeles utmärkt bra att göra det i aktier numera eftersom courtagen är så låga eller till och med noll. Så varför inte bygga sin egen fond? Vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla!